Det är 29,5 grad redan. Hello, King Elric. Rider A connected. Hör du mig, Noah? Ja, jag hör dig. Härligt. Jag tänkte jag skulle låta dig summera hotellet. 0 stjärnor. Vad var bäst? Vad tog jag iväg? Okej, och vad var sämst? Att åka dit. Bra. Då har du fått ihop hela summeringen. Bränd kaffe, äcklig mat. Det är helt sanslöst dåligt ställe. Det här var ju spännande vägval, hörru. Ja. Det här känns ju inte riktigt hundra, den här vägen. Den där vagnen där. Den bor det folk i. Ser du det? Vilken vagn? Den? Ja. Ja. Det ser ut som ett husvagn. Ja, de bor inte husvagn, de bor i tågvagn. Nej, det är rätt väg det här. Även fast det verkar helt galet. Det är nog en gammal väg. Ja, den här vägen ser inte mycket bättre ut. Vi kom iväg vid klockan 10, ganska prick. Det är 29 grader varmt. Och vi siktar mot att sakta ta oss mot Gdansk. Det är 37 mil dit. Vi kommer sova någonstans på vägen. Så vi har två lugna dagar framför oss när det gäller körning. Under 20 mil i snitt de två dagarna. Det ser helt väldoffande. Ha en sopbil framför sig. Ja, det luktar skit om den här sopbilen, eller? Ja. Fy fan vad det luktar surt. Jag vet. Stängde du också visiret? Ja. Det luktar ändå. Ja, fy fan. Men han verkar ska svänga här som tur är. Nej, nu ser jag en glass. Nu får det vara nog, Noah. Nu stannar vi. Det där kan vi inte säga nej till, eller hur? Nej, den är gigantisk. Det verkar ganska mysig i den här stan. Kosevo. Flera restauranger och sådär. Kolla Noah, ser du det? Pappa, han kör med dottern bakpå. Hej och hå. Så. Var är hästarna? Ja, vet du vad det heter? Ja, dia. Den diar. Ja, vi har kört 19,7. Vi har 18,3 kvar. Vi har alltså kört mer än hälften nu, Noah. Det regnar lite lätt och vi behöver tanka. Ja, det här känns ju precis i rätt väg. Har du sökt på en mack? Ja, det är det jag har gjort. Jag tror att GPSen har gett oss en riktigt liten skön sightseeing. Den här vägen är byggd av betongblock bredvid varandra. Det är säkert byggd under kriget eller någonting. Här skulle vi ha svängt, säger den. Det är det jag säger, Noah. Ja, men det där kan vi inte åka in på. Nej, vi är nog på rätt väg. Nej, jo. Excuse me. Do you speak English? Huh? English?
that the road? Yeah. You can go there. Okej, okay. Thank you. Herregud. Nej, men dina känslor... Nej, jag tänker inte ta den där vägen. Den går ju, svänger ju där borta. Jag såg ju vad mopparna åkte. Ja, det är bara coolt. Det är det här som är lite äventyr, Noah. Ja, men äventyret slutar snart. Ja. Antingen med soppatorsk eller med någonting annat. 31,3 liter. Det är alltså 1,7 liter soppa kvar i tanken. Det var precis, Noah. Ja, vi svänger in här då. Det ser ut som ett hotell. Kan vi äta här? Får vi se vad vi tycker då, om vi känner att det är någonstans vi vill stanna. Det där är ett hotell. Ja, de har bad. Ja. Våran vana trogen att ta in på badhotell, va? Det är fullt. Nu åker vi ut i staden Jonkovo. Ja. Och innan den staden var det vi hittade pirathotellet. Som tyvärr inte hade några lediga rum. Men de hade god mat. Ja. Jag åt komagesoppa och du åt kycklingsoppa. Nudelsoppa med kyckling. Ah. Två portioner. Två portioner, ja. Och sen åt jag en pirate cake också, en piratkaka. Ja, det var en by utan ett enda hus. Det är ett hus. Ja, det är långt borta i sådana fall. Det är ju inget hus här. Ska vi se om vi har tur på det här hotellet då? Är det ett hotell där? Ja. Okej, nu tänker jag kolla. Ska vi prova det? Ja, vi kan prova det. Det är ett vitt hus, så det är ganska snyggt. Men taket. Ja. Huset är ganska snyggt, så här kan man prova. Ja, det är bra resonerat, Noah. Och det är inga bilar här. Nej. It's okay. This is wonderful. Yes? Här var en balkong, lika stort, till och med kanske större än vad det är där inne där vi bor. Ska du visa runt lite där inne, snabbt? Okej. Okay. Ett badrum, och här är pappa. Här är vårt sovrum. Och kolla, jag kan spänna själv. Fortsätt berätta om mammornas lagar. Då får de vara hemma. De får fixa alla städer, de får städa massor. Medan pappan fixar pengar. Utan pappan finns det inga pengar. Utan mamman blir det bara en svinstia.